från Crew Foto. Tjena! Hej på dig. Välkommen! Vi har ju fått hjälp av dig med en liten ljussetup till våran sändning här. Det hade vi också förra året. Jag tänkte egentligen så bara om vi kunde få en liten bild här på vidvinkelkameran, så ser man att det är någonting som lyser längst, eller där uppe, längst upp där. Vad är det för någonting? Ja, där har vi en protungsten som vi kallar det då, en fastljuslampa då, som är 1000 watt, upp till 1000 watt. Och den kan man dimra, och nu är den dimrad ungefär till 50%. Den är väldigt ljusstark ändå. Ja, precis. Och så sitter en väldigt populär reflektor på som heter då Softlight reflektor och kallas för Beautydish med raster. Ja. Och den ger ju att vi får ett litet ljus bakifrån och i och med att det dimmer på den kan vi balansera den med ljuset vi har framifrån då. Just det. Som är en softbox som ger ett mjukt ljus som är perfekt när man kanske sitter i en sån här situation och behöver ett slags huvudljus. Ja, den är lite svårare att se just den, men så det är svårt att förklara. Och kanske, vi har ju faktiskt en robotkamera, vi ska se om det går att... Bengt här, vår kameraman, håller på att styra runt den för att se om det går att få någon bild på den. Det vore lite kul. Den kanske inte når runt helt. Jo då. Ska vi se. Ja, där ja. Ja, man såg lite ljus där. Men den är ju väldigt stor då. För det här med att ha, alltså om man har en stor yta, vad innebär det för ljuset? Ja, så nu har vi en intervjusituation, ganska stor scen vi sitter på och avståndet till lampan är ganska stort. Så skulle vi haft en liten softbox så skulle det inte bli så mycket mjukt ljus, utan ju större avstånd vi har till objektet, i det här fallet dig och mig nu då, desto hårdare ljus blir det. Så att vi behöver kompensera det genom att ha större ljuskälla. Just det. Då har vi större ljuskälla, då kommer ljuset smita om på ett annat sätt och ge ett mjukare ljus. Ja. Så vi minskar skuggor så att säga. Ja. Här är så avståndet blir som en komponent där? Ja, exakt. I ekvationen. Så att ju längre du backar med en lampa, oavsett så att säga, storlek, så kommer det bli relativt mindre och mindre när du backar med den så att säga. Ja. Och då har vi ju en mindre ljuskälla, då får vi ett hårdare ljus. Men om vi tar solen, den är ju väldigt långt bort. Ja, säger att det är en klar dag då, så ser vi solen som en liten prick på himlen. Ja. Och samma tid på dygnet, dagen efter, kanske det är molnigt. Och då har vi liksom en stor molnig himmel. Spridningsljus. Så själva grundljuskällan är densamma, solen. Men i och med att vi har ett stort molntäcke över, så blir ju det, kan man säga, ljuskälla, och då blir ju det som diffuserar upp allt. Just det. Och då får vi typ noll skugga, kan man säga. Så det är lite basic där då. Så vill man fotografera med mjukt ljus, så ska man fotografera i molnigt. Såklart. Ja, det blir extremt mjukt ljus. Ja. Och så vill man ha skarpa skuggor, det får man ju när det är direkt solljus då. Ja, så mitt på dagen så är ju skuggan då, jag menar, i Afrika så är skuggan rakt ner. Här i Norden så är det alltid lite snett vinkel. Och sen har vi då soluppgång och solnedgång som kan bli väldigt dramatiskt ljus. Dels blir det varmare ljuston så att säga mitt på dagen och så får vi en dramatisk vinkel på ljuset så att säga. Men det är ju kul, alltså, det är ju jättespännande att sitta och prata om de här grejerna. Ja. Liksom. Och det är det vi försöker göra, alltså, så här, det är ju inte alltid du har en solig dag utan Nej. Du kanske måste ta bilder även en molnig dag. Ja. Vad vi försöker göra, det är ju tillbehör så du kan forma ljuset och skapa den här stämningen i dina bilder så det ser ut som ett naturligt ljus. Ja, och då finns det ju såklart en massa hjälpmedel. Jag vet att ni har ju släppt en portabel B1 för ett tag sedan här, men det har ju kommit lite nyheter i år också. Ja, exakt. B2 kom ju tidigare i år då, och det är ju en variant av B1 kan man säga. Det är, kan man säga, samma produktidé, skillnaden att vi har separerat då elektronik och batteri som sitter här, och så har vi en liten lampa här. Så vi har fortfarande samma funktion, så vi har inställningsljus. Där, ja, så vi kan så att se, vi ser vad vi gör när vi jobbar med den. Så att det finns fördelar och nackdelar med allt detta då. Och om man ska bena ut fördelar med en lös generator, det är att vi har ju tyngdpunkten långt ner så att vi kan ha ett mindre stativ. Ja. Det är ganska lätt att handhålla den här om vi ska fotografera. Ja, du kan ju... Ja, precis. Så du kan ju jobba på det här sättet då. Du behöver mindre stativ. Ja. Och fördelen med B1 är ju då att du slipper sladden. Ja. Och nu har vi bägge varianterna så kunden själv kan välja vad som passar. Ja. Och hur ser det ut med tillbehör till den här då? För det är ju... Ja, hela man vill använda lite grejer, ja, på den här. Ja, system är ju verkligen system. Så att det här har samma diameter som de produkterna vi har byggt i många år. Då. Så att alla gamla produkter passar här på. Då. Sen när den här lanserades så kom vi också med en serie lättare, framförallt lättare tillbehör. För att om nu lampan är lätt så att ha en
väldigt kraftfull softbox som ju har, då tappar man lite grann vitsen med den här lätta lampan. Så jag tog fram en serie tillbehör som vi kallar för OCF accessories, som är lättare softboxes och mindre grids och mindre snotar. Hur stora är de på den här? Alltså det finns upp det... till 60x120, den här storleken på softbox. Just det, som man ändå har på stora enheter. Ja. Och så finns det riktigt små softboxes på dem. Så att de har blivit väldigt populära ihop med B1 och B2. Ja, men det är kul. Men när det gäller just att vara portabel liksom, och kunna gå runt, så här, den här väger ju inte så mycket. Liksom. Nej. Batteriet, det är där som många frågor under dem. Men liksom, för tyngden ligger ju också väldigt mycket i batterien och batteritiden. Ja, visst är det så. Om du känner på det här batteriet så är det väldigt... Ja, det här är batteridelen, ja. Så det väger inte speciellt mycket då. Nej, precis. Och så har du en battericheckare där, så du kan, om du trycker på den så ser du hur mycket batteri du har kvar. Ja, just det, finns som en knapp där. Ja, så lyser det. Nu har du fullt här nu. Ja. Det har varit med på mässan ett tag. Ja. Så att det här byter du ganska snabbt och enkelt. Och så laddar du ett batteri på någon timme. Ja, just det. Och hur många blixtar? Det beror på hur man använder såklart. Ja, men du är på ni har ju gjort en massa mätningar. Men 220 blixtar på full effekt kan man säga. Så. Ja. Är du då kallare, ja då blir det mindre då. Men är det normal temperatur så 220 blixtar. Och om man jämför då med ett större batteripack, hur mycket, om man säger så här, ett normalt större batteripack som man använder, hur många blixtar kan man få ut ur en sån? Nu förstår jag inte hur du tänker. Det finns bara ett batterisort. Ja, men precis. Men okej, om vi säger så här då. Om du jämför med batteriet som finns i B1:an till exempel. Då. Det är samma antal blixtar, men du får tänka på att den blixten är 500 wattsekunder. Och här är 250 wattsekunder. Så att det styrker... B1:an har dubbelt så hög kapacitet kan man säga. Ja, just det. Ja, det är bra att du reder ut begreppen här så vi får reda på hur det fungerar. Så antalet blixtar är faktiskt samma. Ja, just det. Men effekten är halverad. Just det. Och det är för att vi vill ha lättare, mindre aggregat. Så att... Ja, precis. Om man kollar på vad folk som använder provfotosprylar, vad säger de? Vad vill de ha? Vad tycker de är liksom, så här borde man tänka, så här kan man göra? Ni får ju jättemycket input. Ja, vi på en sån här mässa så... frågar vi väldigt mycket. Det är ert forum nu här. Ja, alltså vi vill jättegärna ha feedback. Och vi har haft många kollegor från utvecklingsavdelningen här då som jättegärna träffar kunder och frågar. Kul att det fungerar bra, men vad kan vi göra bättre och så vidare. Överlag så är det väl inga dramatiska förändringar vi väntar oss att göra i nästa produkt. Utan vi är faktiskt inne på ett väldigt bra spår. Ja. Nämligen att göra det väldigt flexibelt, mångsidigt. Och robust så att säga. Ja. Vi har faktiskt fått in en fråga på Twitter. Så jag tänkte passa på att fråga dig. Det är en som frågar, vad är blixtsynk? För många kan det vara basic. För många andra kan det vara väldigt, väldigt svårt att förstå det här. Om du förklarar lite lätt. Vad är det och hur fungerar det? Ja, det finns olika typer av kameror. Då. Men om vi tar en traditionell systemkamera då. Så har man någonting som kallas för ridåslutare. Så att man kan säga att synktiden är den tiden där det är kortast tid där fortfarande hela sensorn är öppen. För att få en hel bild. Hel bild. Så att har man kortare tid på sin kamera, då får man ju det här att du kan skönja en kam. Slutan går alltså in i sensorn och stör. Just det. Stör bilden. Det blir mörkt. Det blir mörkt. För att slutan fungerar ju så att den rör sig över sensorn. Och jobbar man då med kortare tider än synktiden, då blir det som en spalt som rör sig över sensorn. Just det, ljuset hinner blixtra på innan. Och då får det bara som ett streck. Ja, och du kanske har en följdfråga där. Nej, egentligen bara utveckla det. Hur gör man för att det ska bli bra då? Så att säga. Ja, och då är det någonting som säkert flera av tittarna har hört talas om. Att man kan ju då använda något som heter high speed sync. Just det. Som var nytt med B1, men givetvis har B2 det också. Och då laborerar vi med TTL-kameror, Nikon, Canon, klarar vi det här med. Och då gör vi så att nu skjuter vi ut 25 000 blixtar per sekund över hela exponeringen. Ja. Så då kan vi alltså använda helt plötsligt 8 000 sekund att synka med. Vilket innebär att man kan då ha snabbare tider på kameran, men ändå få med hela bilden i... Ja, och exempel på användningsområden på det här skulle jag säga det. Jag tror att stora vitsen med det här, det är för alla fotografer som jag har blandljus. Så att vi sitter här i en situation, vi har en kamera. Mm. Vi sitter kanske med en glasvägg, vi har extremt ljust ute. Vi vill ha en bra exponering på bakgrunden. Just det. Den kräver en 500 sekund.
kameran klarar inte det om inte vi har Profotos high speed synk. High speed synk, ja. Och då kan du sätta det på en 500-del och då jobbar blixten på den korta tiden. Men är det där man känner igen på kameror där det brukar vara markering och så står det en 250-del? Ja, det... många gånger så står det 250-del. Ja. Olika kameror har olika synktid. Ja. Och Nikon kallar sin high speed synk för FP-synk. Okay. Exakt samma idé som vi jobbar med idag. Och Canon kallar sin exakt som blir det high speed synk. Ja, just det. Men just det här med att du nämner Nikon och Canon då. Hur har arbetet varit för att få ihop, vad ska man säga, så att det fungerar då, de här systemen med respektive märke? Det är ju, ja, jag förstår, det är lite ingenjörsjobb bakom, ja, det här då. Jag har ju extremt duktiga kollegor på utvecklingssidan då, och vad vi jobbar med, det är vad vi kallar för reverse engineering. Vi går alltså baklänges. Vi har en kamera som vi vet har TTL och så mäter vi hur den kameran fungerar i olika situationer. Ja. Så det är ganska mycket tester innan vi förstår hur elektroniken fungerar. Så vi jobbar på så sätt att vi tar fram och anpassar vår kommunikation med respektive kameras kommunikation. Ja. Det är väldigt tidskrävande det här. Så därför tar det tid, som sagt. Ja, jag förstår det. Men det måste vara ett spännande jobb också. Men vad säger tillverkarna? Tycker inte de att ni gräver i deras fina inställningar egentligen? Eller tycker de att det känns bra ändå? Ja, vi har väldigt gott samarbete med alla nordiska organisationer här då. Jag har ju inte kontakt med Japan direkt, men mina kollegor har ju viss kontakt med Japan. Det är en förståelse för varandra och att vi jobbar på olika sätt och vi jobbar för att få fram bättre produkter. Så det finns en typ av samarbete, men den är inte fullt ut på det tekniska planet. Nej, det är mer, precis, en kommunikation emellan. Just det. Så vi besöker ju då de japanska tillverkarna, men det är inte en 100% samarbete. Nej, okej. Okay. Och vi vill ju också förstå själva hur de jobbar i sin kamera. Ja, men vad spännande. Ja. Jag hoppas att fick svar på frågan här av den som skickade in det helt enkelt. Det finns ju tusen frågor till man skulle kunna göra, men den frågan tycker jag var rätt bra. För att i grund och botten så handlar det om tid, det handlar om ljus och kombinera dem tillsammans för att få en bild som är bra exponerad. Vi ska ta en liten lunchpaus här. Jag tänkte att vi tackar dig, Micke. Tack. Kul att kunna komma och prata lite grann.